Tre nära vänner har följt kungen i mer än 50 år. Men kvar av dessa återstår nu bara en. Efter att Carl Adam Noppe-Levenhaupt hittat stöd i vattnet under veckan återstår nu bara Anders Aje Philipsson i kungens närmaste krets. Och det rör sig om vänskapsband som under de senaste åren har varit satta under stark press. Kungens eget festgäng omgärdades av snaskiga rykten under flera decennier och 2010 fick historierna tyngd efter att boken Den motvillige monarken kom ut. En av kungens dåvarande vänner, Anders Lettström, såg det som sin uppgift att skydda kungen från rykten om affärer, kaffeflickor och kriminella kontakter. Via mellanhänder kontaktade han därför tungt kriminella personer för att få reda på om det fanns mer känsligt material om kungen. Men när kontakterna blev allmänt kända och en ljudupptagning från ett möte publicerades valde kungen själv att ta avstånd från Lettström och säga upp den mer än 50 år gamla bekantskapen. Efter att Noppe hittats död återstår nu alltså bara en person i kungens inre krets, Anders Philipsson. Historikern Fabian Persson, som forskar om hovkultur, menar att den typen av kontakter är ovärderliga för kungen, som i sådant sällskap kan vara sig själv och lita på vännernas diskretion.